Varmt välkomna! mina vänner. I det här avsnittet så ska vi ta och recappa lite. Vad händer på börsen? Kanske blir det lite en typ av nykterhetstest. För så som det ser ut nu så tokrusar det ju. Men frågan man då ställer sig är hur länge kan det här hålla i? Om vi tar och kikar på börsen januari månad så är vi upp 7 Både om vi kollar på OMXS30, de mest handlade, eller om vi kollar det bredare OMXSPI. 7%! Jag menar, där har vi en god årsavkastning redan under januari månad. Den tackar vi för. Men givetvis funderar man ju nu på hur länge kan det här hålla i sig? För det är nästan lite som att nytt år, nya möjligheter. Och plötsligt hade vi glömt av all den oro som låg över börsen under hela hösten. Brexit börjar ju snart närma sig. De här 90 dagarna av handelskonfliktsstillestånd börjar också komma till sitt slut. Men det som är i fokus är ju rapporterna. Nu är det det viktigaste. Kommer bolagen att leverera stigande vinster under hela året 2018? Och det är väl det marknaden nu reagerar på. Det är därför vi ser den här uppgången. För att det är ganska mycket luft under vingarna när vi kollar i rapporterna än så länge. Men frågan är ju som sagt hur länge det håller i sig. Ska man tacka för de här 7 procenten och invänta nästa år eller har vi mer att få se under de kommande 11 månaderna av 2019? Men vi, gör så här, vi börjar i alla fall kika på rapporterna och jag tänkte jag ska utbilda lite i, i det här tiden vi befinner oss i, för vi är bara egentligen starten på rapportsäsongen. Så att många, många fler kommer ju att dyka upp. Och frågan är, håller de här rapporterna måttet? Kan de motivera den kursuppgången som nu har varit? Och när man kollar rapporter så det alla springer efter är ju dels försäljningen och sen så långt ner som möjligt i resultaträkningen. Vad gör de i vinst? Sen kollar man ofta rörelseresultatet, så alltså inte hela vägen ner. För att en del branscher och en del typer av bolag beskattas på lite olika sätt. Så rörelseresultatet och försäljningen. Där då kanske rörelseresultatet är det lite viktigare. Vi vill ju se att de ökar försäljningen. Säljer de mer, då är det en positiv trend. Men det måste ju bli mer pengar kvar efter alla kostnader. Alltså rörelseresultat. För att det ska vara verkligen positiv trend. Så det alla kikar på inför rapporter är ju estimatet. Alltså vad tror de här då sylvassa analytikerna om att bolaget ska leverera för? Dels har de ett estimat på försäljning, men det jag tagit ut här är rörelseresultatet. Hur tror analytikerna att rörelseresultatet ska bli? Och sen då när bolagen kommer in med rapport. Är det bättre, ta Sandvik, då har du en grön siffra. Alltså de kom in bättre än estimatet. Ja, då får vi ofta se ett kurslyft. Vi såg liknande i Atlas Copco, eh, ja, Volvo, Getinge eh, och så vidare. Jag menar, vi har haft många sådana där man har kommit in bättre och då får vi ofta se i det korta perspektivet, alltså typ samma dag en ganska kraftig kursuppgång. Är det motsatsen då är det ju ofta stiltje eller en kursnedgång. Men ha här i bakhuvudet. Det här är liksom den kortsiktiga handelsmönstret. På lång sikt så vill vi ju se att det är någon form av successivt stigande i bolaget. Alltså den långsiktiga trenden pekar i rätt riktning. Så rapporter jämför vi också alltid med motsvarande kvartal föregående år. Så när Q4 kommer in, ja då vill vi se vad var Q4 året innan och jämföra mot för att se att det är liksom i rätt riktning. Så kortsiktigt under samma dag, ja då blir det väldigt mycket spel på hur man presterade i förhållande till analytikerna. Är det bättre eller sämre? Men på lite längre sikt så vill vi se den här mognadspositiva liksom trenden. Och ett tips här är ju att hålla en lite nyanserad bild. Man hör ofta det talas om att bolaget kommer in sämre än analytikerna. Eller kommer in bättre. Men man skulle ju kunna vända på resonemanget. Man skulle ju kunna hävda att analytikerna var dåliga på att prognostisera vad faktiskt bolaget skulle leverera. så att det blir nog lite fel att tro att ena parten har mer rätt än den andra. utan Man får ha en lite nyanserad bild. Analytikernas estimat det blir lite ribban kortsiktigt. Men hur bolaget faktiskt mår är det som spelar roll på lång sikt. Du hittar givetvis hela den här listan i blogginlägget som tillhör klippet. Men det som också har varit otroligt intressant här nu under rapportsäsongen, det är ju att se vad blir utdelningen? För nu är det bokslut och det är då man annonserar styrelsens förslag till utdelning. Det är faktiskt på bolagsstämman som den röstas igenom. Så det är inte 100% procent säkert, men 99,9 procent brukar det alltid bli som styrelsen föreslår. Jag citerar mig inte på det där, det finns säkert någon som har undersökt det. Men väldigt ofta är det vad styrelsen föreslår. Och Det som är ganska intressant här. Det är ju att de flesta bolagen de höjer utdelning. Det är lite förväntat. Jag gjorde en film förra veckan där vi kollade på hur mycket utdelningen skulle bli. Kika gärna in den om du inte gjort det. Men nu får vi, börjar vi få lite bekräftat. Att de flesta bolagen faktiskt höjer utdelningen. En del behåller samma utdelning som föregående år. Och av de som har kommit in än. Storbolagen. Det är några fler än de här bara. Så är det bara Getinge. Som faktiskt sänker utdelningen. Utan de andra behåller eller höjer. Trots att man kommer in sämre än analytikerna och faktiskt sänker eller står still gällande resultatmässigt mot föregående år. Så viktigt är utdelningen. Att man vill i största mån försöka höja den här. Ge aktieägarvärde. För man vet att det är det aktieägarna vill ha. Och det är det som också gör att kurslyftet nu sker. Så att, Det här ska bli fortsatt otroligt spännande att följa. Vi är i princip bara en vecka in i rapportsäsongen. Det kommer att komma många, många, många fler rapporter. Så att, eh, se till att hålla dig uppdaterad. För det är nu det händer otroligt mycket. Och nu när börsen har gått upp 7% då finns det ganska mycket att motivera. Det kan ju mycket väl vara så att vi nyktrar till här så småningom efter rapporterna. Och vi börjar få lite omvärldsfaktorer som kommer in och spökar igen. Men just nu fullt fokus, rapporter och höjer de utdelningen. Tyck gärna till! Och vilka rapporter kikar du på mer specifikt? Och vad är din känsla efter rapportsäsongen än så länge? Kommentera gärna i kommentarsfältet så får vi igång diskussionerna. Jag säger tack för mig och jag säger lycka till i rapportfloden.